Hallå, hallå och välkomna till ännu en vlogga på kanalen. Det är sjukt länge sedan vi sågs, men som vanligt, alltså jag gör ju inte annat än att jobba och du vet, familj och ja men allt sådär. Klockan är just nu 10 på morgonen och det är den 29 september. Så här är det, jag tänkte att ni skulle få följa med på en liten helgvlogg. Och vi ska till Öland, det är skördefest, vilket betyder då att vi sticker dit. Och jag har en annan sak som jag måste visa er som ni inte har sett än. Ni som följer mig på Instagram vet ju redan det här, men kolla här då. Nu ska ni få se. Tada! Va? En stor, fet, jävla husbil har vi gått och köpt. Årsmodell 2005. Och gått 8000 mil. Riktigt fresh. Men ja, vi ska börja plocka upp lite grejer i alla fall i husbilen. Och sen rullar vi mot Öland. Här uppe i den jättestora sängen ovanför hytten sover jag och Sara. Här har vi förvaring. Här har vi då bältade platser, två stycken. Och två stycken där. Och sen är det då förare och passagerare. Så det är sex stycken bältade platser. Vilket är jävligt bra. För då kan man ha med sig väldigt många gäster. Alltså som åker med. Längst bak sover grabben. Nej, dottern högst upp. Och grabben där nere. Så det är gött. Här inne har vi toalett. Och dusch. Och här har vi då spis och kyl och grejer. Och här har vi garderob och ja, det är nice. Då har vi lite spottar och sånt där idag då. Så att jo, vi är helt nöjda. Vi har varit ute ett par helger med den. Och så, vi har varit ute ett par helger med den. Och det är suveränt alltså. Så när det är färskvattentank och liksom vi kan kolla här hur batterierna ser ut. Ja, ser bra ut på bägge. Men i alla fall, vi ska ta och plocka upp här nu. Jag vet inte. Imorgon, söndag. Så, eller ja, min syrra fyllde år igår. Men sen imorgon ska vi på litet kalas då. Vi ska åka och grilla med henne. Och då tänkte jag att vi ska smycka ut henne lite. Så hon ska få ha den här hatten på sig. Och hon kommer även att få ha en sån här blomsterkrans runt sig. Så jag vet inte om jag är i fokus eller inte. Jag tycker det är lite dåligt ljus här inne också. Så det är kanske därför den blir lite hejsan svejsan. Och sen när hon minst anade så ska ungarna bara spruta ner henne. Alltså jag tror och hoppas att det kommer bli så jävla kul. Så, nu är vi på Öland äntligen. Och vi har precis hämtat lite kort och sådär till vår plats som vi ska ha. Hittar du något bra eller? 450, längst ut. Kan du visa brösten för mig? Nej. Bara när vi är själva. Kan du köra in nu för jag behöver gå på toa? Nej, men du kan kissa på dig. Ja, vi ska i alla fall köra in här nu. Så nu får Sara ta och filma. Nu ska vi grilla. Jag gillar att det finns en sån här jättehögt upp också. Vi tar den. Här är det ingen mormor och morfar. Nej. Nej. Inte. Väldigt tomt här nu. Ja, nu har jag inte har du rätt. Nu har jag inte precis en nummer på borta. Åh jävlar vad poolen var brun. Brun? Eller jag skulle nog köpt ner ytterligare än där du. Ja, det jävla skulle jag ha gjort ju. Sand. Ja men vet du varför, jag tänkte fel.
Det var ju för fan, vi sa ju det. Det var ju för fan vid tallarna. Hallå gubben! Tjena gubben! Nej, han vågar inte hälsa riktigt. Han är blyg. Det är en förståndig pojk det där, vet du. Så hans mamma har lärt honom förmodligen att inte hälsa på främmande män med mycket stort svart skägg. Men om vi kör här, ja, har vi ju nära till lekplatsen, den stora. Där sitter en sån familj, 10 stycken. De brukar ju typ föröka sig så mycket. Vet vad det betyder? Att vi kan gå till lekplatsen när vi... Ja, eller så är ni bara här liksom, eller typ uppe i mormors lekplats. Där kan ni göra det, i de lite finare områdena. Vad hade vi, 400? 50. Hoppas inte det är så här jätteojämnt nu. För då, vad heter det? Jag har ju för fan inga klossar med mig. Om jag backar lite till här nu, så nu är det väl ganska så jämn biljäveln. Ja, det är den. Där har vi den. Så då. Där är det ju fruktansvärt jämn, eller hur unga? Mm. Ja. Ja, nej men alltså det är så här. Det är så här man kör husbil. Och jag menar, man kör lastbil varje dag va, så att man är ju ingen amatör. Pappa, får vi gå ut? Ja, vi ska grilla också nu och sådär. Ja, så det blir bra. Jag om vi typ ska ta grillen. Är det här pappa, så? Ska lägga på köttet. Är det här? Alltså, det ska du. Det är ju vanta. Men backa inte in då. Men har du zoomat eller? Nej, men det blir ju ändå fel. Jaha. Du kom liksom i fokus. Ja, du tänker så. Jag är sugen på att köpa ett annat objektiv. För det där, jag tycker det är lite svårarbetat med det. Fint. Rött och vitt ska det vara. Går det bra eller? Mm. Pappa ska snart slänga på köttet. Jag får väl gå bakom mamma när hon är så duktig att vlogga. Mamma, vlogga på oss! Mm. Nu sticks det inte heller! Eller nog. Pappa har ju kryddat köttet. Vi har koja! Nu har du inte så att de ser skit. Man vill inte bli vegetarian va? Dött djur kan vara det bästa som finns. Du tycker spexa också. Va? Du tyckte spexa med. Ja, men hon får inte röra. Nej! Riktig vop. Snopen. Nej. Snopen du skulle bli ifall hon bara klipper en köttbit nu. Ser gott ut va? Jättemumsigt. Tack så bra. Duktig Roger. Är väl uppfostrade hundar det. Ja, då. Ja, nu sitter vi och käkar här ju. Det är roligt att jag köpte bläckfisk för 70 spänn. Så jag ska grilla. Och jag ville ha armarna. Jag ville ha tentaklarna. Sa jag till henne på Citygross. Nej, vi säljer inte bara armarna utan du får köpa hela bläckfisken. Vad fan ska jag med en sån här stor jävla bläckfisk till? Med kropp och hela helvetet. Dessutom betalar typ 70 spänn kilot. Nej, 300 kronor kilo stod det ju. Jaha, var det hektot? 269 kronor kilo tror jag. Ja just det, gjorde du.
Oslo, för jag bara, fan ska jag köpa, vad fan, eller jag har vägt 2 kilo. För den lilla biten jag köpte, den gick på 70 spänn. Och jag fick en arm, hon bara, nu var jag schysst och högg av en arm till dig. Mm, den var jättegod. Men själva kroppen, den ligger här i soporna nu. Shout out till Citygross. Nu ska vi i alla fall äta här. Om man har redan ätit färdigt, för jag var tvungen att stå ut och grilla i min ensamhet. Men sen ska jag ut och gå en liten bit. Vi vet ju redan hur den här campingen ser ut. Är du i Bergsbarn? Ja, vi vet hur hela campingen ser ut. Mm. Vi har till och med vatten där borta. Ja, men mormor och morfar har ju husvagnen här ju. Mm. Ska du visa vad du har runt halsen då? Jag tror inte att hon ser. Jo då. Ett litet silverarmband. Halsband menar jag, förlåt. Och pappa, alltså, pappa har en jättestor låda full med smycken och grejer. YouTube money. De är jättekul. Om man ska klä på alla dem så är han jättekul tycker jag. Och ja, det är äkta silver. Jag gillar inte guld. Varför gillar du inte guld? Vissa människor passar guld, andra är silver. Jag är en silvermänniska. Jag gillar inte guld. Jag tycker man ser ut som en... alltså en zigenare i det. Det är mer klint med silver. Det ser stilrätt ut, tycker jag. Kommer ihåg nu, det är min åsikt. Va? Poängtera det gärna. Det är, ja, men här sitter det någon som är 10 år och lipar på kommentarsfältet nu. Är det sant? Jag har min åsikt. Och jag tycker inte guld är något speciellt. Silver kan vara lika jävla dyrt det också. Det finns väldigt tjocka. Alltså det här och det här. Det kostar inte 250 kronor. Det kostar typ 5000. Mm-hmm. Och så ska vi... Jag undrar vem som var så snäll och köpte det. Det var någon jävla brud som var kär i mig som köpte det här. Mm. Och det är mamma Sara. Ja. Ja, liten kvällspromenad. Där står han. 7 meter glän. Det är liksom inte så där jättemycket att se nu kanske, för det är riktigt jävla svart. Men jo då. Ja. Kolla, ni ser knappt mig. Det är liksom, det är så jävla svart. Och det här är nackdelen också när man är på en camping mitt. Ja, men det är ju ändå höst liksom. Vissa sådana här servicehus med toaletter och sånt, har de bommat igen. I och med att, där ser ni mig. Fokus. Man har en dyr systemkamera, men där, tack. Det är liksom, det är mysigt när det är så här lite människor. Men det är ändå på något sätt lite deprimerande. För allting har ju stängt. Det finns ju ingenting som är öppet. Så är det ju. Men vi går väl en liten promenad. Får vi se. Tror inte det blir så jävla mycket att filma nu. Men ja då, Jura. Tjena, hej hopp. Ja. Alltså,
tror jag. Jag tror jag är i fokus nu. Det är så mörkt här och vi har släckt ner för att vi kollar på film. Och jag tänkte jag skulle ta en liten rom och cola. Så det händer inte så mycket mer här idag, kära vänner, utan vi fortsätter vloggen imorgon söndag. Nu har ni fått se i alla fall lite hur dagen har sett ut här. Och ja. Vi har satt upp ett litet extra element där, för då slipper vi köra med gasolen och värmepannan. Men vi ska dra igång gasolen och värmepannan lite senare när vi ska sova. Men ja. Tack för idag. Ses imorgon bitti. God morgon, god morgon. Hör fåglar sjunga glatt. 9:30 och det är söndag. Här sitter min familj. Har ni sovit gott? Ja. Ja. Mamman? Ja. Vi sitter och väntar på frukost. Ja, vad blir det då? Honungsbollar. Honungsbollar och sen så blir det lite macka och grejer. Men vi ska ta och rulla ner gardinen där så att det blir, får in lite ljus. Klarar du det själv? Jag tror det. Nej, jag klarar det inte. Nej. Så. Så ja, nu ska vi checka frukost. Och sen ska vi checka ut. Titta ungar, nu parkerar vi på Ölandsbron. Ja, det kan man göra ju. Nu är vi över vattnet ungar. Kolla på din sida lever du ute i fönstret där. Det är vatten under oss nu. Ja, vi bara parkerar på Ölandsbron. Jo då. Så jävla, det gör man inte ofta. Jag har aldrig parkerat på Ölandsbron faktiskt. Man skulle bara vilja gå ut och springa här lite med. Okej, ja men, för att man har aldrig gjort det. Det är liksom förbjudet. Det är en sån jävla sjuk människa. Tjena, ni som nyss kör om oss. Idioter. Titta vilka som har kommit här nu då. Du ska ha på dig det hela tiden. Hela tiden? Ja. Oh my god, jag spelar också. Ja. Ja, den ska du ha på dig hela tiden. Ja, men det är bra, då slipper jag i frysa i alla fall. Jag tänkte på det. Ja, ja, säkert. Det är liksom fortfarande. Kolla, hon fyller av! Nu blir man ju rädd. Ja, och så blunda! Blunda! Party! Blunda! Party! Party! Party lever! Jo då! Ja då! Det slår! Ja, det var kul! Nej, vänta, vänta, jag tar till! Hä? Jo, det slår. Ska du ta din kamera? Tack, skompen! Här åker man ut för saken. Du har bara fyllt en gång. Du fyller på ett svans. Ska du inte skjuta en sån på henne med då? Ja, av en sån jävel på henne bara. Men hallå, vi har grandfinalen med. Stå kvar här nu bara. Ja men upp i luften ovanför dig, stå still! Ja, inte på mig! Ja, kör nu då bara! Woo! Så jag bara, jo då!
Ja, det var den. Jag tänkte vad är det som... Det var roligt, Jocke. Ja, det var kul. Jag bara... Ja, jag sitter inte här nu och har sönder grejerna. Får jag gissa vad det är? Nej. Nej, då är det inte roligt. Jag tror jag vet vad det är. Ja, ja, men hallå, du är som ungarna igår när vi körde något jävla godisspel. Du vet, jag sa så här, vad smakar det? Ja, Levin satt och funderade. En porrboll? Ja. Levin satt och funderade i 5 minuter typ vad det smakade. Jag bara, det är en kul vlogg. Då var det 50%. Du har slått mig över till. Vad fan så ska jag ha det någonstans? Ja, men om du börjar mögla och lukta skit i lägenheten. I tvättstugan? Ja, när jag hänger i tvättstugan tar hissen ner och bara, jag sätter den här. Ja, när du själv liksom. Ja, medan hon pillar lite där. Kolla, han ska skicka upp en drone i den här jävla stormen. Den kommer ju sluta halvvägs till Estland. Ja! Fan, nu står det stil på bron. Ja. Är det ny? Och han bara, du vet inte kanske vad det står? Världens bästa faster. Ja. Den ska du plantera en blomma i sen. Jaha, okej. Papperskorg för fan, släng skit i naturen bara. Doftljus. Jag har röstat på Miljöpartiet. Ja, jo. Vad är det ljus till? Du som gillar doftljus. Ja, tack. Vad gulligt. Ja, hon har ju knappt några. Nej. Jo, pappa. Du var fel faktiskt. Du vet väl om att du är värdig. Ska det vara grå eller något? Kolla, Kevins drönare, den ska ju förmodligen vara svart. Vi sa det. Va fan, då får hon ännu fler. Ja, jag eldar så fort jag hittar. Ja, det var det precis där jag hade tänkt. Hur lätt är det att köpa födelsedagspresenter till henne då? Ja, jag köper allt jag vill ha själv. Ja, eller vad har du? Vad har du ens för intresse liksom? Och det där köpte jag mest bara för du är ju sån här jävla enhörnings... Ja, den gula tycker jag ju inte om. Vilken färg tycker du om? Jag har aldrig smakat den här, men jag vet att jag inte har banan. Hallå, när jag skulle skjuta av den där då? Det är ju hjärtan i den ju. Jag köpte guld innan. För ett par månader. Men ska du inte pynta här lite då så det blir lite fint? Vet du vad jag sa? Dra av den jävlen va? Så ja. Kolla vad fint det blev där nu i trädet. Så. Kolla vad fint. Ja. Ja, hon gör julen redan. Kolla. Det är fantastiskt. Skotten, så jag hoppade tidigt. Pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing. And everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall and I'll I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Yeah.
Det vet jag inte. Miljötänk AB. Tänk på den stackars indonesiska pojken som har suttit och gjutit det där jävla plastglaset hela dagen då. Ja, inte fan är det någon svensk som har suttit och gjort den plastmuggen, det kan jag vara ganska säker på. Fan vad jag blir trött på de här jävla rasisterna. Säkert röstat på SD har det också gjort. Nu flossar de här, kolla. Jag har aldrig gjort förut. Vad fan håller ni på med? Vi lossar! Man ser tydligare att göra så här. Ja, nu ska vi vika på rumpan. Ja, det gick ju bra att vika på rumpan. Det blev lite för mycket då. Får hålla koll på alla delarna. Ta en sak i taget. Jag tycker nog att jag är lite bättre än vad du är. Ja, det tycker jag att jag är med. Får man något kaffe här eller ska man behöva åka och plocka kaffebönor? Fast alltså, du har väl fortfarande läst? Nej, det har jag inte. Jag har läst här i. Och här är mjölk. Och här är barn, chokladboll, revin. Jag kan inte öppna. Stopp. Och här är sånt här med. Jag kan öppna. Stopp för helvete! Aj! Aj! Vad gör? Hon bara säger stopp och så tänkte jag så dum kan hon inte vara. Jo, det var hon. Nej. Det blir skitkul. Jävlar vad jag är taggad på att käka satans tå. Är du inte det? Taggad är du väl? Jo, men jag... vad kommer du ha med dig för att... Grekisk yoghurt. Grekisk, jag kommer dricka... Turkisk. Jag ska dricka vispgrädde. Det är ganska tjockt, alltså... Eww. Så äckligt. Vodka kan du dricka. Det kommer inte göra saker. Ja, vet du vad vi gör? Vi gör en utmaning som aldrig någon har... Nej, vänta, nu sluddrar jag. Ja. Jag har fått... Ja, jag har stroke. Jag har fått stroke. Jag har en idé nu. Något som någon aldrig har gjort på YouTube. En klubba i munnen och en i röven. Och så skiftar vi. Och så skiftar vi med varandra. Så jävla något. Nej, men då skulle vi ju vara de första på YouTube som gör det, och förmodligen de enda också. Förmodligen de enda också. Och det kommer ofta bli det. Kevin, käkade du tacos igår, Kevin? Ja, vadå då? Det är för fan majs på klubban. Ja, vad äckligt. Du tog, kolla, inspektionslucka till Ölandsbron. Om man öppnar den så kommer man rätt ut på bron. Lägger man huvudet där. Ja. Ducka för helvete, ducka! Oj, där står han, Glenn. Ja, nej, så vi ska visa husbilen nu invändigt. Och sen ska vi köra hem, så ska jag redigera den här vloggen. Så det blir inte så mycket mer filmen idag kan jag tänka mig. Utan tusen tack för att ni kollade på den här helvloggen. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte gör det. Och lämna gärna en kommentar. En kul kommentar. Som jag kan läsa. Jag tycker det är roligt att läsa era kommentarer. Och jag svarar alltid på dem. Ha det nu bra. Så ses vi nästa gång. Tjingaling. Ha det gött. Hej!